Ja, Gunnar Jonsson heter jag, en av konsulterna som jobbar med att utveckla Valhall Science Village och är en av initiativtagarna till det. Då var jag vd för Ängelholms näringsliv och såg alla möjligheter i att starta en forskar- och företagspark i det gamla FTI-området, och det ser jag fortfarande de möjligheterna. Byggbranschen är en jättestor bransch och med ett enormt behov av förnyelse och innovationer. Och en sån här mötesplats eller arena mellan företag, akademi och samhälle är precis vad den branschen behöver. Och att den skulle kunna finnas här i Ängelholm såg vi som alldeles utmärkt.